Nicht dumm. War eine Wutta. Und nicht her, Vera. Lotta! Lotta! Fan, kom. Lotta! Lotta! Lugnt. Ta den lugnt, Stink. Det hjälper inte att bli. Det kommer nu någonstans nära. Usch, jag blir hungrig. Vittor, du ska sitta med pizza nu. Verkligen. Eller kebab, jag tycker mer om kebab. Man kanske kan äta något typ här. Jag tror inte. Satan. Vittor, jag vill inte leva på bär i nå flera dagar. Nej. Här finns blåbär. Kolla om man lever här i några år. Det ska vara ganska sjukt. Man ska bara äta här i skogen, bli helt Robinson Crusoe. Så när man kommer ut så är man helt I'm legend. Kan man äta bar? Jag tror inte de är så goda. Man kan äta sina grönskottsökar. Nej. Hej, vi fick en trädkoja. Kanske vi borde börja gå nu. Ja. Men det ska vara jättebra att bygga en trädkoja. Det ska du ju komma åt det ändå, tror jag. Mm. Jag har en lägereld där uppe. Vitsi, jag håller mat på riktigt. Jag håller på att dö. Kanske vi kan ha ett äppelträd och sitta och plocka äppel varje dag. Vad är det för ställe? Vi får kolla. Shit. Ett fittigt stort hus mitt ingenstans. Fan har det här varit? Stanna här. Что тебе нет? Нет груды рыгала, да. Грудушей мадаем стоит. Да. Боих троймоний клавиш, тут на боя страйня, вот тут на ягаешь. Конечно, ибо поезд. Бедно, так это же. Хорошо.
Sveko noće, Dimitri. Da, da, Vladimir. Na jamas. Pobavnico. Pa pošto pobavnico bacio popaš. Daš?